Nee, hier sind die Gäste. Hier sind die Gäste. Okay. Aşıgım. Det var det du! Det var det! Ja! Här är du fin du! Vad fin du är! Fick du ta med rullen in i köket? Fick du det? Ja, den är torr. Elva, är du hungrig? Vill du ha mat? Ska vi gå och hämta maten?